Hjärtligt välkomna ska ni vara till vår andra av totalt fyra spelarintervjuer. Första vi hade var med Sonny Karlsson och nu är vi som sagt inne på den andra. Och vi är superglada och jättestolta över att kunna presentera ingen mindre än Jonas Westerling som har närmare 600 hockeyallsvenska matcher på sitt konto och även spelat i Ungern utomlands, men framförallt apropå vårt ämne och våran streamingserie så har han ju också verkligen gjort sitt namn i England och då i Sheffield Steelers i två säsonger. Så vi är oerhört glada att ha han här som vår andra spelarintervju. Yes, ja, välkommen tack Jonas. Tack så mycket. Ja, jätteroligt att du är med oss. Ja, det är kul att vara med. Ja. Nu är vi lite nyfikna på dig Jonas, både som spelare och som person, så att jag tänkte gå igenom här några frågor med dig idag. Vår första fråga som vi har är rätt basic, då är varför började du spela hockey från början? Ja, det faller sig naturligt. Min pappa spelade hockey här i Mora IK när jag var ung, eller barn, och då faller det sig naturligt att man åkte med ner dit och kollade på träningar och matcher och och spelade själv, så att det föll sig ganska naturligt tycker jag. Det kom lite med familjen där, kan man säga. Ja, det kan man säga. Brorsan är 3 år yngre än mig, så han var ju också med och lirade sådär. Så att, nej men det har varit hockey från första början faktiskt. Ja, ja, men det är ju trevligt när man har lite sällskap upp dig. Nej, exakt. Nummer 2, hur skulle du beskriva dig själv som hockeyspelare? Ja, det där är ju svårt. Men den har ju ändrats den stilen med åren, må jag lov att säga också. Från att vara en ganska rivig ytterforward som vände och vred och var rätt snabb sådär, så har det blivit mer att man går över till att bli en center som är mer spelskicklig och styr spelet med lite mer. Men det blir ju med åren. Så att, men i grund och botten så lever jag på ett bra spelsinne. Det har vi märkt. Har du några speciella ritualer eller sådär som du gör innan match? Alltså sån här, du förstår vad jag menar, vilka ordnar man knyter skridskor och sånt där? Jag har inga sådana grejer med höger eller vänster skridskor eller skydd och sådär, det har jag aldrig haft. Däremot så försöker jag väl, eller alltid blivit så att man gör lite samma saker innan match. Med promenad eller fotboll eller sådär, som uppvärmning innan. Det brukar oftast bli väldigt samma sak och av någon anledning liksom. Men det är inget som stör mig om det inte blir det liksom. Nej, men det låter ju mer som normal uppladdning för en match egentligen. Ja, men exakt. Jag har aldrig haft något sådär speciellt att det här måste jag göra och det blir kaos i hjärnan om det inte. Nej. Att du börjar linda hela benet för det andra. Nej. Så här, målvakter har ju lite för sig också ibland som klappar stolparna. Och jag har haft många spelare så att mycket roligt. Ja. Ja, men det där är jätteolika. Ja, vilken tränare tycker du är den bästa som du har haft? Det är Roger Melin, måste jag säga. Jag tycker han var grym. Det är i särklass den bästa jag har haft, faktiskt. Ja, han verkar ju väldigt trygg och trygg i sin han roll. Han var grym och framförallt på att få känna sig duktig och våga spela sitt spel där ute tyckte jag att han var fantastisk på. Ja, härligt. Ja, det kan jag förstå. Så jag tycker, jag hade han i 2 år i AIK där och vi gick upp där också andra året, så det var en bra tid. Ja. Det här kanske en fråga kommer tidigt här, men vad gör du helst en ledig dag? Ja, en ledig dag så är förhoppningsvis så kan jag väl ha en riktig kvalitetsdag med min dotter. Ja, det är väl härligt. Precis. Det låter som det bästa i livet nästan. Ja, det är riktigt fint. Har du någon dold talang som inte så många känner till kanske? Dold talang? Jag var faktiskt väldigt duktig innebandy när jag var yngre. Men när jag började hockeygymnasiet så slutade jag ju med innebandy då. Men jag spelade ändå när distriktslagshästen med någon som var 2 år äldre. Och jag spelade även i SM-final när jag var med 19 år. När de ringde in mig och spelade bara final. Men den matchen jag spelade på det året så... Okej, då valde du rätt match. Ja. Då förlorade vi sadden den matchen. Så det var inte ganska roligt. Ja, surt. Ja, synd då. Men annars hade det är väl en dold talang. Jag var
hyfsad på det. Ja, det är väl inte så många som känner till kanske. Nej. Nu är det väl givetvis så att hockeyn tar upp väldigt mycket tid, men är det någonting du gör annars, om du får möjlighet liksom att spela innebandy med kompisar och så, eller? Ja, absolut. Det är ja. Mycket. Ja. Mm. För, då... Mora är lite innebandy nästa här, så det är mycket, vi lirar mycket här uppe. Ja, jag tänkte ju säga det. Det finns väldigt starkt, liksom, precis som det finns ett starkt hockeyfäste så finns det väl också just för innebandy. Ja, absolut. Det är, både det är... på dam- och herrsida. Absolut. Mm. Så vi, det blir mycket sånt också. Speciellt på, på somrarna. Mm. Ja. Mm. Har du någon speciell, eller har haft en speciell förebild? Eller något motto sådär som du har levt efter? Nej, ja, inga motton sådär. Men förebild har jag haft. Alla gillar väl Peter Forsberg. Jag gillade mycket. Vi landade väldigt mycket när jag var ung. Den stilen. Mm. Det är väl dem då. Ja. William Nylanders pappa då. Exakt. Vi... Mm. Ja, han gillade ju jag med på den tiden. Ja, jag tycker han var grym. Vi... Ja, det... jag gillar den stilen. Ja, jag förstår det. Jonas, när du blev klar för spel i Sheffield Steelers, vad hade du för förväntningar då? När du kom till England? Dels att det skulle bli väldigt kul att prova på något nytt eftersom jag aldrig har spelat någon annanstans än i Sverige. Det var framförallt det. Sen hade jag väl hört att det skulle vara ett bra drag där också. Så det var väl framförallt att titta på och göra något nytt. Ja, det måste ha varit spännande innan du kom dit. Ja, det var sjukt spännande. Men historien i sig är lite rolig faktiskt. Men jag är ett extremt fotbollsintresserad av engelsk fotboll. Och jag håller på Leeds United. Jag är hardcore fan deluxe. Okej, ja. Och så var jag och farsan och brorsan och en till där i Leeds och kollade på matcher i mars. Året efter säsongen så slut med Södertälje i april kanske. Och då kollade jag, undrar om det finns någon hockeylag här i närheten man kunde spela i. Ja. Och då kollade vi vad det fanns för lag och då var Sheffield närmast. Okej. Och då skrev jag till Jerry Andersson, var jag tränare där. Och fråga om det fanns någon chans att ta sig dit. Och då tog det typ en vecka så var jag klar sen. Så jaha. Det ganska roligt. Wow. Så ja, det var väldigt på eget bevåg där alltså. Ja. Men när du säger det, att ni kollade upp där. Hade du liksom... Då fick du veta som sagt att det fanns det laget. Men när du hade fått reda på det. Då visste du inte direkt någonting om Sheffield i sig så. Nej, jag det var så att det var några svenskan spelare där. Bland annat Andreas Valdix. Så jag pratade med honom också. Ja. Jag är inte så att jag kände honom då. Men idag är vi väldigt goda vänner. Så. Och sen apropå du pratar om AIK här. Jared Hagos har väl också spelat. Ja, det har han. I Sheffield, ja. I Sheffield, men inte med mig. Nej. Både Andreas Jämtin och Jonas Living har också varit där. Så. Precis, ja. Ja, det har varit några profiler där. Vad skulle du säga då? Är det de största skillnaderna mellan att spela i Storbritannien och i Sverige? Ja, det är definitivt strukturen. Organisationen, alltså isen. Alltså Sverige, vi är extremt duktiga på... hålla oss till ett system och spela, men för laget typ. Mm. Det är lite mer individual om man säger där borta. Men det är väldigt många bra spelare. Men alla är långt ifrån lika skolade som svenska spelare skulle jag säga. Okej. Okay. Men om du ser... eller så tänker jag i alla fall. Jag har ju absolut inte spelat hockey. Men man tänker så här... Från det att jag började följa, eller när man tittar på COL, så blev det ju också att gemene man kanske fick upp ögonen för just med Nottingham Panthers och så givetvis Sheffield Steelers, Cardiff. Och då, från den punkten så skapade det ju också ett intresse. Det känns ju som, innan vi gjorde den här Elite Streaming Series, att ligan liksom har växt med att de får in... liksom profiler och att den har liksom, jag vet inte, var 2003 de startade den ligan, så att jag har inte helt koll när den började, men att ligan är bra, det råder det absolut inget att gilla om. Den var ju bra mycket bättre än vad jag tänkte att den skulle vara.
Ja, men som till exempel givetvis Sheffield Steelers känns ju som att det är ett lag som skulle kunna stå sig väldigt bra i HockeyAllsvenskan. Ja, det skulle de. Du har 4-5 lag där som absolut skulle kunna tävla i Allsvenskan. Ja. Som vi mötte Södertälje ett år, mötte Leksand ett år, Mora var mötte Belfast och de har på däng allihop där borta. Så att, ja. Det kanske man inte tror när man tänker på att man ska gå till England och spela hockey, men Leksand åkte dit torska, Södertälje åkte dit torska, Mora åkte dit torska, så det är liksom inga bra gäng. Nej. Men så att det känns ju väldigt, väldigt roligt att liksom, det är klart att allt utvecklas, men det känns som från det jag börjar titta så jag känner mig verkligen genuint intresserad och kollar. Det var väldigt kul att de kom igång med den här Elite Series nu. Ja, det var klart att de drog ihop och fick till det. Det kan gott behöva många av dem som har Ryssland i premiär nu igen. Ja. Shit, hörni, nu går vi snart frågorna i förväg här, känner jag. Men vi har nästa här. Ser du Sheffield som Storbritanniens hockeyhuvudstad, Jonas? Ja, men det måste jag nog ändå göra. Nu är man ju extremt färgad här då, men det måste jag nog göra. Ja. Grym arena, grym publik. Ja. En fantastisk jobb alltså. Ja, jag har inte tagit den frågan, men fanserna där, kulturen. Det var, du sa det nästan redan nu, men det var ett bra tryck alltså. Nej, helt fantastiskt. Vi hade väl i snitt på en 7-8 tusen. Nu möter Nottingham så har vi fullt 10-10,5. Det är, alla har orangea matcher på sig. Det är ett orange hav liksom. Det är, ja. Det är sjukt häftigt måste jag säga. Det är, Jag tror vi pratade om det första gången vi hade kontakt, du och jag, att, och jag sa det att jag har faktiskt alltid tänkt, jag brukar titta på Sheffield Steelers TV på YouTube på lördagmorgnarna. Och då när man ser liksom match, det är ju helt fantastiskt alltså, vilken inramning och liksom, ja. Och vilket engagemang och här nyheten. De är fans på ett helt annat sätt än som är i Sverige. Du vet, de står innan matchen när man kommer dit och väntar, och de står därefter och när man går ut, så att de är ruggigt passionerade. Jag tänker att det här kan vara intressant också för folk. Alltså det är väl inte gemena man kanske som är insatta i fanskulturen här, så att folk som tittar på kanalen nu kanske får lite annan uppfattning om fanskultur exempelvis. Men man... Många åker och kollar på fotboll där borta och tycker att det är en härlig stämning. Man skulle komma en tid så man slänger in på en hockeymatch också. Det är häftigt det. Får känna det i grytan. Ja, det... För just de matcherna du nämnde mot Nottingham, det känns ju som att det är en riktigt bra match. Där liksom det är ett riktigt bra lag och så allt med rivalitet. Alltså, kring fans. Det är ett lag som inte tycker om varandra. Ja, men det är liksom, det är ju, som sagt, det jag har sett är ju helt otroligt faktiskt. Ja, det är som jag kunde liksom inte ens drömma om det när jag åkte dit, att det var sånt, men det var fantastiskt. Följer du och har koll på hockeyn idag i Storbritannien? Om jag har koll? Ja, om du har koll och följer den. Alltså... Ja, men det är absolut. Sheffield följer jag ju väldigt mycket. Jag har ju kvar många av mina, framförallt mina brittiska vänner. Det är de jag... närmaste det laget som man pratar med, så absolut är jag. Ja, det förstod vi nästan, men vi hade ju med frågan. Vilken är den bästa spelaren du spelar med, tycker du? Där? Ja, där i England. Jag tycker vi hade, första året jag var där hade vi väldigt många bra spelare. Mark Matheson, Colton Fretter, Matt Jura, även med engelska, Ben O'Connor och Robert Dowd också, är också väldigt bra. Svårt att singla ut någon av dem sådär, men riktigt bra spelare. Ja, hög kvalitet rakt igenom. Ja, exakt. Vilken var det bästa du spelade mot då? Om du tänker det. Ja, vi hade ju strul med Cardiff. Vi torskade mot dem i finalen första året. De hade en kille som heter Joey Martin som var riktigt bra. Ja. Måste jag säga. Sen har de en kille i Guildford som heter John Dunbar. Som också är riktigt bra tycker jag. Som sticker ut lite grann så. Ja, nu har du svarat på det nästan. Men om du har kontakt med dina gamla lagkamrater därifrån. Och det har du ju uppenbarligen. Ja, men det är framförallt mina engelsmän. De är
i riktigt bra fina kompisar. Mm. Jag skapade mig väldigt fina vänner både på och utanför hockeyn i Sheffield faktiskt. Så jag kommer nog aldrig släppa det. Det blir nog att åka dit så fort de här restriktionerna och grejer med corona slipper. Så då kommer jag alltid åka dit och alltså på någon gång då och då liksom. Ja, vad härligt. Då låter det som du trivdes jättebra utanför planen också alltså. Ja, absolut. Jag hade två fantastiska år. Jag skulle helt seriöst utan om inte haft barn hemma kunna flyttat dit så. Ja, vad fantastiskt. Ja, men det måste ju vara underbart liksom att känna. Alltså att man får allting att funka på alla plan. Ja, exakt. Mm. Jo, så är det. Jag ser det som lite av mitt andra hem nu. Ja, fantastiskt. Ja, men det kan ju vara det också, tänker jag, som gjorde att det blev så otroligt lyckat också i spelet. Delvis. Ja, men självklart så mår det bra utanför och trivs och så går det självklart bra med hockeyn också. Eller du har bättre förutsättningar att du ska göra i alla fall. Ja, precis. Ja, härligt det låter. Ja, okej. Nu nästa fråga är lite liknande här. Men skulle du kunna tänka dig att spela i Storbritannien igen eller ha något uppdrag där i framtiden? Ja, jag har ju sagt att jag ska dit och vara coach där när jag är redo för det. Men det är nog något framåt det. Men det är det jag jobbar för. Det ligger i pipeline. Är man ju slut som artist nu, så det kommer jag att göra. Nej, säg inte så. Ja. Det är slut nu alltså. Men, men, nästa fråga. Men då svar på frågan så känner du liksom att det skulle vara, och så apropå det du sa med liksom hur du har känt med att bo där, så känns det absolut som. Ja. Men absolut vill jag tillbaka dit. Ja, härligt. Ja. Ja, men nästa fråga var, den har också svarat nästan på här, men om du tror att det är många lag i IHL som skulle stå sig bra mot lag i Hockeyallsvenskan? Ja, men som jag sa, det är absolut 4-5 lag som gör det. Det är men Nottingham är bra, Sheffield är bra, Cardiff är bra, Belfast är bra. Ja, det är framförallt de fyra. Sen har det ju Glasgow och Guildford som också är ganska bra egentligen. Så. Det var Dundee och Edinburgh var med mitt första år, så nu var inte de med längre. De låg i botten så där, vann inte så mycket, men annars är det ganska jämnt tycker jag. Just det. Det här är nästan den viktigaste frågan som du också nästan har svarat på redan, men vad har tiden i Sheffield Steelers betytt för dig? Ja, men som jag sa, extremt mycket. Jag hade väl, förväntningar hade väl sådär, men inte att det skulle på långa vägar bli som det blev. Och som jag sa, jag älskar engelsk fotboll, så ha engelsk ligafotboll runt utanför dörren är också en fantastisk på ett sätt. Mm. Jag bodde 10 minuter från Bramall Lane som är Sheffield Uniteds hemmaarena och jag var där väldigt, väldigt mycket. Och jag åkte till Leeds såklart, Manchester, Liverpool. Det var lite som en krydda på bredvid man när man var ledig och kunde åka och se lite Champions League fotboll och sådär. Låt som du bara levde livet liksom. Men det var härligt. Hur hoppas du kunna summera nu ditt hockeyår här 2021-22? Ja, nu blir det ju ingen mer. Jag har ju spelat själv fram till det nu, men nu ska jag bli vara tränare i Moras J16 elitlag som jag nyligen har blivit rekryterad till. Så det grattis. Är det jag går, tack så mycket. Det jag går all in på nu, så hoppas att våra grabbar har tagit steg i utvecklingen och känner att de har blivit bättre under min ledning, och det är mitt stora mål. Ja, det låter underbart. Vilket härligt uppdrag. Ja, kul. Men är ni precis i starten nu för att börja liksom inför kommande säsong, eller hur långt har ni hållit? Ja, träning börjar om 52 minuter. Ja, okej. Ja, härligt. Härligt, det var mina frågor som vi hade. Och sen så nu tror jag nog att David tänkte avsluta med något lite roligt, va? Ja, vi har ju vad heter det, avslutning med 5 snabba och... I och med att du bor i Dalarna så tänkte vi köra samma som vi gjorde med Sonny. Får vi se hur lika eller olika ni tycker? Ja, jag tänker bara Sonny att svara på det. Okej. Okay. Ja, först här.
Orsa Spelmän eller The Beatles? 100% The Beatles. Jag är ett stort fan. Oj, ja. Wow. Ja, nice. Ja, kolbulle eller fish and chips? Kol går inte hem hos mig alls. Det gäller egentligen, men jag tror då får jag ta fish and chips. Okej, okay. Ja. Och då kommer nästa, folkdräkt eller tweedkostym? Ja, folkdräkt. Ja, ja, okej. Okay. En skogspromenad eller en hel dag på stan? Ja, då ser ni mig på stan. Ja. Och sen är det Siljan eller Engelska kanalen? Ja, Siljan. Ja, yes, yes. Ja, det var lite olikt från Sonny där. Ja, det var ganska stor skillnad. Ja. Vad sa du? Sonny har tagit fish and chips i alla fall. Det kan jag sätta mitt liv på. Han tog kolbullen till slut. Ja, det gjorde han faktiskt. Ja, men däremot Dalarna vann ju Grand Slam för honom. Men du, för dig var det ju England 3-2 faktiskt, om jag räknar rätt. Ja, han tog jag helt upp på kolbullen med Sonny alltså. Ja, det får du ta upp med han sen. Jag vet inte om han fick någon hjärnsläpp. Ja, han sa att han åt mycket fish and chips, det gjorde han faktiskt. Att han, när han var där. Jag tvivlar på att han åt i sig mer kolbullar än fish and chips alltså. Ja. Ja. Så han sa att han hade ett stort, han gillar att laga mat. Och då sa han det blev en del fish and chips. Mm. Ja, jag vet inte om jag lagade det, men... Nej. Han åkte väl och hämtade en riktigt bra pasta carbonara, det gillar han att göra. Ja, ja, men sån är han är underskattad i köket faktiskt. Det var dolda talang där att laga lite mat, sa han. Precis. Ja. Och hobby var att bygga hus. Ja han byggde ju som tusan här. Han har köpt nytt hus. Han är byggartagen deluxe. Ja. Och sen så pratade vi även lite om, han nämnde det skulle byggas någon restaurang för Orsa där, Orsa IK. Ja, han har mycket SC-rockar, men vet du. Riktig entreprenör. Ja, vi sa det att för kommande, vi ska göra en miniserie om lite mindre lag. Så vi sa det att då skulle vi gärna vilja komma upp och köra med Orsa där då. Ja, det är mycket grejer på gång där uppe, så ja. Det går bra åt honom nu. Ja, ja. Vi har ju varit inne en hel del på hemsidan. Det känns ju som det är en stor, liksom ett stort intresse för Orsa. Alltså många som... Det har ändå blivit det lite grann de senaste åren här. De spelade väl i trean, sen fick de en gratis plats upp till tvåan. Och sen så var ju vi med och kvalade upp till ettan innan de slog igen kvalserien åt oss. När vi hade ändå vunnit matcherna. Så. Ja, jag tittade på någon intervju med dig där också. Så, och sen när de hade rekryterat Mats Lust. Ja, det blir kul att se. Mats är en grymt bra och aktad tränare, så det blir bra för dem där uppe. Ja. Ja, men det var super roligt. Och, jättekul att du har varit med. Och kunna få möjlighet att ställa dig frågor. Tack, det var kul att vara med. Mm. Ja, och så önskar vi stort lycka till med din, ditt nya uppdrag där då, med Mora. Ja, det ska bli jäkligt kul att kliva in på tränarbiten nu när man inte kan leverera som hockeyspelare längre. men du har ett riktigt saftigt premiärpass nu då? Nej, men nu ska man ut och springa i regnet här. Ja, det kan det vara värt. Ja, bra. Vi får tacka våra kära tittare också. Ja, tack så mycket. Ja, tack Jonas och tack våra kära tittare. Och vi hörs väl nästa gång. Och så säger vi så för idag. Ja. Ha det gott då. Ha det gott. Hej då.